Den här positionen måste vara jättestark i. Du måste jobba den mycket, mycket, mycket. Och den här positionen måste du också vara mycket, mycket mer noggrann med. För här är vi alldeles för slarviga som tränare. Och låter dem göra vaggor och massa moment fast att det inte är rätt position. Du måste lära dem att ha en bra krung i bröstryggen här. Och skulle man inte orka det, då måste vi jobba. Då måste gymnasten jobba i det läget istället. För att om det här är för tungt, då måste skada övningen. Där får vi inte vara. Där är vi aktiva i skulderna. Där ska vi inte vara. Okej? Okay. Där, precis. Det är också någonting som många gymnaster gör fel. Att man är, när man är ner där uppe, så är man hängande. Och när man kommer i botten här, så är man, så drar man i stången. Det är ganska vanligt faktiskt, så det är jätteviktigt. Så här, så bra häng, långa, så här, här är aktivitet, här är passiv, allt är något aktivt. Det är liksom grundpositionen, den andra positionen. Se till att man kollar så att de har styrkan. Inte stänga axeln, följ med, håll om. Vi måste bygga styrka här för att kunna vara helt raka utan att tappa axeln. Där, då får ni hjälpa till lite. Långt, in med huvudet. Här, så att ni hjälper till lite. Så ni får styra om hela tiden. Inte bakom viktigt att du håller jätte, jätte rak axel här. Var rak, var rak, var rak, var rak. Och inte sanka till. Så gör jag en check där. Är det så att ni inte ställer sig, så kommer jag. Thank you.